Det finns somliga som söker tecken i tiden. Försöker till exempel förstå hur våld uppstår och vad man kan göra åt det. Det är några av frågorna ikväll när Annika Dopping letar vidare efter tidsandan. Välkomna till tidsandan. Kan militärer predika om kärlek? Vad kan vi lära oss av en mördare? Hur går man från varg till giraff? Ikväll handlar det om hur våld uppstår och vad vi kan göra åt det. Öga för öga, tand för tand. Vad tänker du på när du hör det, Marta Kullberg? Ja, att när vi människor känner oss hotade, då är vi beredda att slå tillbaka just med öga för öga, tand för tand. Vi bestämde oss för att börja det här programmet om våld med det våldsammaste yrke som finns, militärer. Ylva Löv besökte krigshögskolan Karlberg och blev mycket förvånad. Per-Åke Svensson är major och huvudlärare i ledarskap på krigsskolan Karlberg. Major Svensson ska snart hålla en föreläsning för en grupp yrkesofficerare. God morgon, major. God morgon. Hur du får människor att lyda blint, eller nästan blint, är rubriken på föredraget. Sverige är ett fantastiskt land. Och ni vill alla försvara det. Men för att vi ska kunna göra det så krävs det att folk lyder er. För att de ska göra det så krävs det att ni är bra ledare. De av er som har haft en bra ledare någon gång, räck upp en hand. Ja. De av er som har haft en dålig ledare någon gång, bua nu. Fokusera på den bra ledaren. Vilka egenskaper hade han eller hon? Vad krävs det av en person som skulle få just dig att lyda denna person nästan blind? Är det en person som ser, förstår och bryr sig om just dina behov? Om det är så, nicka nu. En gång tyckte era föräldrar väldigt mycket om varandra. Och efter 9 månader så föddes ett litet barn. Och det här lilla barnet är helt beroende av de vuxna och är beredd att acceptera nästan allting för att få sina behov tillgodosedda. Och ett av de första behoven är att vara önskad. Att vara välkommen till det här jordelivet. Och ett annat behov är att bli sedd. Och blir det inte sett så kommer det att reagera. Tills någon ser det här barnet och det reagerar kanske genom att riva ner någonting, slå lillebror eller på annat sätt. Därför att det är bättre att få lite skäll än att inte få någonting alls. Och du kan som barn ha fått så lite närhet att du upplevt övergrepp som kärlek. Och du kan ha fått så lite kärlek att du nu upplever närhet som övergrepp. Vad har vi mer för behov? Vänskap. Ja. Och vad vill vi ha av vännerna? Vi vill ha uppskattning. Just det. Uppskattningen.
Hur ofta har ni fått uppskattning på den här skolan? En gång i månaden? En gång i veckan? Vad säger ni? En gång i veckan. En gång i veckan. Hur kändes det? Ja, det känns bra. Ja. Uppskattning behöver vi alla. Det lilla barnets behov finns med oss hela livet. Och nu börjar det hetta till, för här kommer ett hjärta. Och då måste jag berätta en liten hemlighet. Jag har haft en dröm hela det här året att stå framför er elever på Karlberg och tala om kärlek. Ordet är väldigt laddat och jag har inte känt att jag har känt mig mogen förrän nu, när vi känner varandra och förstår varandra. Men vad är då kärlek? Vad säger ni? Gemenskap. Ja. Sex. Ja. Men kärlek är mer än sex. En professor som heter Leo Beskaglia har forskat i det här och kommit fram till att de fyra viktigaste kännetecknen är kommunikation, ömhet, medkänsla, förlåtelse och ärlighet. Kärlek är inte beroende. Inte lust att äga. Inte krav på tjänster och gentjänster eller andra motprestationer. Tycker du inte att det är cyniskt att prata om kärlek samtidigt som du utbildar människor till att mörda? Jag utbildar inte till att mörda. Jag utbildar till att döda. Och vad är skillnaden? Mord är ju överlagt. Och vi militärer i Sverige, vi sysslar uteslutande med försvar. Självförsvar. Och vi har alltså en laglig rätt att döda om Sveriges medborgares liv är i fara. Så du anser att det finns en plikt att döda i vissa situationer? Ja, plikt och plikt. Men eftersom att vi alla föds med en väldigt stark livsdrift och en drift att skaffa en avkomma, så är det ju vår plikt att försvara den här avkomman. Då skulle barnets liv vara i fara. Så är det vår plikt att försvara det med den mängd våld som situationen kräver. Sen vore det naturligtvis bättre om vi kunde lägga energin på att skapa fred. Men om du tränar svenska soldater till att bli mänskliga och sträva efter fred, samtidigt som resten av världen utbildar sina soldater till att bli Saddam Husseins, riskerar inte du nationens säkerhet då? Ja, vi måste ha klart för oss att krig, det är det värsta vansinne som vi kan utsätta varandra för. Och den som inte tycker så, han är en farlig person. Och sen har erfarenhet visat att det är inte de som på ytan är de känslokalla hårdingarna som är bäst i strid. Utan det är de korrekt tränade, som är känslomässigt mogna, som är stresståliga och står pall när det kommer de svåra situationerna. Och dessutom så lider de mindre risk att hamna i situationer där de begår vansinnigheter, som att till exempel döda barn eller begå gruppvåldtäkter. Ja, vi ska återkomma till fortsättningen av den här ovanliga föreläsningen. Men först vill jag fråga dig, Lennart Lindén. Det här måste ändå vara extremt ovanligt i militären. Överraskande möjligtvis, och för 10-20 år sedan ovanligt. Men dagens ledarskapsutbildning ser ut så här, så det kan du hitta på flera ställen. Även om Per-Åke Svensson är extremt duktig ledarskapslärare, det måste jag erkänna. Men ärligt talat, det måste finnas många gamla sadister kvar, även om de går många såna här mognadskurser, många befäl. Att det blir en sorts ulvar i fårakläder istället. Mm. Man kan tycka så, och det är en väl bevarad fördom. Ofta vandrande från mun till mun under så kallade lumparminnen. Men vi har ingen glädje av vilt stirrande, hänsynslösa soldater i det svenska försvaret. Utan vad vi vill ha, det är kreativa, självständiga och tänkande officerare och soldater. Och soldater som tycker om sina befäl. Vad tänker du, Marta Kullberg, när du tar del av det här?
Ja, det är väldigt glädjande att se att man faktiskt försöker utveckla till en mognad i sammanhanget. Mm. Och att vi behöver kloka personer som tar ett eget ansvar. Mm. För det farligaste som finns är blind lydnad. Mm. Och det har vi sett. I Hitler-Tyskland inte minst så var det människor som lydde blint och gasade ihjäl judar i gaskamrar. Mm. Men är det ändå inte märkligt att en person som Hitler kunde få så många med sig? Ja, det svåra är att vi människor har så lätt att förledas av propaganda. Och att det är så lätt att få människor med på destruktiva projekt som Hitlers. Egentligen är det ett ganska enkelt recept. Man behöver bara spela på tre olika saker. Man utlöser människors säkerhetsångest genom att utmåla ett hot mot dem. Och de känner att ens familj är hotad. Och sen så beskriver man också olika övergrepp som har skett mot den egna befolkningen. Och det väcker ett väldigt primitivt raseri inom människor. Och då är man väldigt beredd att försvara sig. Mm. Och sen till det så utmålar man fienden som bestialiska personer som man inte kan tala med. Och med de här, en propaganda som betonar det här, så kan onda ledare få människor att gå med i krig och gå med på folkmord. Du, Lennart, har sett på nära håll vad som händer med folk i krig när verkligen det här kommer på sin spets. Mm, jag håller med vad Marta säger. Jag besökte en by i Bosnien där muslimer och kroater hade levt i fred under många år. Och jag besökte den och pratade med dem och de övertygade mig om att de kunde leva tillsammans. De hade ingen anledning att bråka och de skulle vara så sams. Mm. 2 veckor senare så hade kroaterna bränt husen och dödat de flesta muslimerna. Så du tycker inte att det är konstigt att normala män kan utföra såna här bestialiteter? Det är oerhört smärtsamt att se att vi människor kan göra på det sättet. Och att vårt samvete är så lätt att lägga åt sidan. Vi människor vill ju gärna se att det onda finns någon annanstans än inom oss själva. Att det ligger hos andra grupper. Ja, vi har väldigt svårt att hantera att ha både gott och ont inom oss. Vi vill gärna lägga det onda på en syndabock av något slag. Mm. Om vi tittar lite historiskt så var det ju också så att på medeltiden att man förlade allt ont hos häxorna. Mm. Och så trodde man att man kunde göra sig av med det onda genom att utrota häxorna. Och det var ju oerhört naivt. Men det här mönstret finns hela tiden. Hitler förlade allt ont på judarna och försökte utrota dem. Och i dagens läge när människor känner sig osäkra, att de kan förlora jobbet och dålig ekonomi, så kan man också förlägga en massa på invandrare. Blir det lättare, tror du då, om vi istället accepterar att det finns mörka sidor inom oss själva också? Ja, fast det är väldigt svårt att acceptera den biten. Men det är ett nödvändigt steg i mognaden att ta in och se att vi har både och. Mm. Jag var med en gång om en lektion som handlade om krig och fred och människan är ond och icke ond. Mm. Och det var en pacifist, en ung man, som deklarerade att han aldrig under några omständigheter skulle kunna använda våld i något sammanhang. Mm. Och han fick ju de klassiska frågorna, ja men om ditt barn råkar illa ut, om din hustru och så vidare. Men han förnekade, han sa nej, aldrig. På samma möte fanns också en enbent överste som skulle svara för försvarets del. Och han gick fram och tog tag i den här unge mannen och lyfte upp honom och höll för mun och näsa på honom en liten stund. Så han hängde fritt och kunde inte nå marken. Varvid han efter ett tag tappade luft, behövde syre och började fäkta och slåss och sparka. Så båda två ramlade omkull. Och så reser de sig och säger överten, men herregud pojk, du slåss ju. Titta, jag är alldeles blodig här. Ja, jag fick ju ingen luft, var svaret. Och då säger överten, kan du tänka dig att det finns i världen människor för vilka friheten betyder lika mycket som luften gjorde för dig just nu. Och de är beredda att slåss för det. Och det gav mig en tankeställare. Vi ska tillbaks till Krigshögskolan Karlberg. Föreläsaren major Per-Åke Svensson har precis tagit pappaledigt. Ja. Mm. Vad har du där? Hej då. Runt om igen. Kärlek är kommunikation. Och att det var så viktigt var lite nyhet för mig. Och vi ligger ju långt framme i det militära eftersom att vi lär oss att ge och ta emot feedback. Och denna träning och utbildning i kommunikation är ju faktiskt obligatorisk för oss officerare. Och det är det inte i det civila. Så här ligger vi långt framme i försvaret. Kommunikation, vad är det då? Jo, det är att vara öppen, att ärligt tala om sina tankar,
funderingar men även känslor. Att lyssna aktivt, kanske inte bara med örat utan även med hjärtat och sätta sig in i vad den andra verkligen menar. Detta är kärlek och det hänger jag väldigt högt. Höger! Oh! Vänster! Oh! Vänster! Oh! Höger! Oh! Hem! Oh! Du säger att ni är bra på kommunikation, men ni ger ju order och använder våld. Vi tränas att ge effektiva order, det är rätt. Men vi går också en obligatorisk utbildning för att lära oss att skilja på fakta och känslor. Vad menar du med det? Ja, till exempel om jag har en övning och du kommer för sent. Så kan jag säga att nu har du förstört hela övningen, din drulle. Men istället så säger jag, när du kommer för sent så känner jag mig väldigt irriterad. Vad jag har talat om, fakta och mina känslor. Och det går inte att angripa. Jag har inte kränkt dig heller. Höger! Oh! Vad är då motsatsen till kärlek? Hat. Och var kommer hat ifrån? Brist på kommunikation. Just det. Någonting mer? Rädsla. Just det. Rädsla. Och rädslan är oerhört farlig. Se vad som händer i Jugoslavien. Varför slåss de där? Jo, de är rädda. Rädda för varandras olikhet. För att bli en bra ledare krävs det alltså att du är trygg i dig själv. Annars sprider du din rädsla vidare till andra genom förtryck. Som ledare bör du älska dem du leder. Och på det viset så får du dina soldater att följa dig och lyda dig nästan blint. Du måste älska dina soldater. Effekten av motsatsen såg vi i Vietnam. Där sköt vissa av soldaterna sina chefer, därför att chefen såg som ett hot. Han var den synliga fienden som man kunde röja undan. Oh. Oh. Nu tänkte jag avsluta med att visa några bilder till musik. Och det är Josefin Nilsson som sjunger. Älska mig för den jag är.
Någon har sagt att längtan efter mening, det är medfött. Och att våld kan komma in när meningen är borta. Tror du att våld är en naturlig drift, Marta? Nej, våld är ingen naturlig drift. Det är alltid ett misslyckande. Men vi har en möjlighet till både kärlek och hat, till gott och ont inom oss. Och vad som händer med oss när vi är små och hur vi får uppleva trygghet och om vi blir sedda är väldigt viktigt för att bilda en motpol mot aggressivitet inom oss. Jag har hört om en undersökning där man säger att våldsamma och aggressiva män, bestialiska män, är nästan alltid omogna gossar. De har inte tagit steget ut i vuxenvärlden och blivit män, så att säga. För en trygg och riktig man, han misshandlar inte någon annan. Tror du att det är aggressivitet som ligger bakom våldet? Aggressiviteten ligger bakom, men det är inte hela problemet på något sätt. Vi behöver vår aggressivitet. Vi behöver kunna säga stopp när någonting är felaktigt. Men vi har också känslor som avund, hämnd, maktbehov. Mm. Och där kan vi kanalisera vår aggressivitet på ett destruktivt sätt. Hur kan man förebygga det då? Ja, en viktig motkraft är medkänsla. Att man tidigt får lära sig och känna med andra människor. Inte bara de nära, utan också människor som kommer från andra kulturer och längre bort. Vi tror att medkänsla är medfött? Ja, vi har den möjligheten med oss i bagaget, tack och lov. Och man kan se det inte minst hos lilla bebin som då lånar ut sin napp till föräldrarna för att få dela med sig av den här goda saken som de har. Mm. Men redan 1905 skrev faktiskt Hjalmar Söderberg i Dr. Glas om vad som driver oss att begå våld. Man vill bli älskad, i brist därpå beundrad, i brist därpå fruktad, i brist därpå avskydd och föraktad. Man vill inge människorna någon slags känsla. Själen ryser för tomrummet och vill kontakt till vad pris som helst. Ja, den här texten skrevs 1905. Den är kanske aktuellare än någonsin. Vi har efterlyst dagens bild av våldet från våra tittare. Och här är några exempel på deras teckningar. Det är övervägande män som har skickat in teckningar till oss om våldet. Till skillnad från förra gången då det handlade om förändringen. Och då var det kvinnorna som var på hugget. Och en som har varit på hugget är Per Silverhjelm från Österlen, Sankt Olof, 63 år, som har skickat den här. Och med en vers: utan habegär skulle våldet inte ha en chans. Frågan är bara hur man blir av med habegäret. Mm. Den här teckningen har Margareta Näsman ifrån Matfors skickat in. Och Margareta är 45 år och håller studiecirklar om målning. Och hon har döpt den här teckningen efter den här gamla välkända söndagsskolesången. Röd och gul och vit och svart, gör detsamma har han sagt. Jesus älskar alla barnen. Så sjunger jag. Ja, men här kan man i alla fall se hur alla de här olika raserna står och håller om varandra för att skydda sig mot våldet. Två teckningar om våldet. Nästa gång handlar programmet om barndomen. Skicka in dina teckningar om barndomen till tidsandan 70183 i Örebro. Men för att få med din teckning så måste du vara över 18 år. Senast söndag måste du skicka teckningen och skriv barndomen på kuvertet. På Österåkers fängelse arbetar man framgångsrikt med att hjälpa kriminella tillbaka till ett normalt liv igen. Och ett av de absoluta kraven från fängelsets sida är total drogfrihet. Det kontrollerar man varje dag med övervakade urinprov. Lasse Lundgren sitter på Österåkers fängelse för mord och rån. Han är klassad som samhällsfarlig och har bara fått vara ute 12 timmar på 8 år. Och vi vill ju gärna tro att riktiga hemskheter, de kan bara begås av andra än oss själva. Inte ens om vi är pressade av krig eller andra hot så kan vi gå emot vårt samvete. Lasse Lundgren är av en annan åsikt. Det finns en mördare allihop, varenda människa. Rätt eller fel tillfälle, tillräckligt mycket pressad med droger, så finns det en mördare i alla. Lasse Lundgren är 43 år.
Halva sitt liv har han suttit i fängelse. Han är dömd för mord och rån och är klassad som samhällsfarlig. Han stod i kö i 4 år för att få flytta till Österåkeranstalten utanför Stockholm. Varför är det kö på att få komma hit? Därför att det här är ett så bra fängelse, tycker de intagna. De har klassat oss som nästan som hemma. Men ska fångarna ha det så här bra och ha det nästan som hemma? Mm. Är det inte ett straff de ska avtjäna? Jo, men det är klart de avtjänar straff här. Om du ser omkring så ser du att det är en ganska stor inskränkning i friheten att vara här. Man har inte så stor yta att röra sig på. Det är det som är straffet. I början när jag kom hit tänkte jag, vad är det här för ställe alltså? För det är så olikt allting annat. Här pratar man med vakter och personal och de kommer in i rum och sätter sig på och tänkte, vad fan håller de på med? Det här är ju helt fel. För man har ju lärt sig under många år att de pratar man inte med. Det bästa är när en avdelningspersonalgrupp fungerar ungefär som en familj. Att det finns en äldre man och en äldre kvinna och så finns det lite småsyskon. Kanske lite stora syskon också. För då blir det liksom spontant en, vad ska jag säga, nästan terapeutisk situation. Och det väcker väldigt mycket känslor och så här. Och jag tror ju att det är viktigt att jobba på det känslomässiga planet, det måste jag säga. Så det är en mamma och en pappa på varje avdelning? Ja, precis. Hur kan vi höra i morötterna här ihop med kålrötterna? På en del avdelningar finns det faktiskt mormödrar. Lite äldre damer som de intagna tycker det är rätt så mysigt att ha omkring sig. Ja, gör det. Jag tänkte på locket. Mm. Här har vi hemteknik. Vi lär oss laga mat och käka med kniv och gaffel och inte stressa. Vi har danskurser, men det är såna här saker som många av oss inte varit med om. Vi har inte umgås med folk odrogade. Så här står ju ett gäng då på 15 gubbar, flåtatuerade gamla busar. Och rådnar när det står tjejer för att ta danssteg. Det är ganska fint. Men det är kul. Vad är det de är räddast för när de kommer första gången till danskursen? Närheten. Att ta i en främmande kvinna. Eller att överhuvudtaget vara nära en kvinna på ett socialt sätt, om jag säger så. Alltså att vara nära utan att det har några sexuella övertoner eller undertoner eller vad man nu vill. Det har de överhuvudtaget. Mänsklig närhet är ju många rädda för. Vad är det bästa med den här anstalten? Drogfriheten. Avsaknaden av drogjidder, drogaffärer, falskhet, ovänskap om betalningar. Det bästa med den här är att folk som kommer hit vill någonting. Mer än att sitta på kåken och avtjäna en tid. Det finns mer mellan två punkter, intagning och utsläpp. Det finns vård. Vård så att man kan komma tillbaka till ett värdigt liv. Jag är uppväxt i ett missbrukarhem. Fram till jag var 7 år. Sen var jag utplacerad i fosterhem. Sen har det varit ungdomsförskolor, ungdomsfängelse och fängelsen. Ja, jag lärde mig rätt så snabbt att man fick slå man först och så är det ju lugnt sen. Det är inga frågor som ställs, man får vara fred. Jag har ju aldrig haft den här vuxenkontakten. Eller lärt mig att prata om saker. Jag har lärt mig slå man först när man vinner och då är det lugnt sedan. Har ni mycket våld på anstalten? Aldrig. Det är nämligen så att man skriver kontrakt på att inte använda våld och hot om våld. Och skulle man göra det så åker man härifrån. Så det är oerhört ovanligt. Det kan vara någon enstaka gång per år att två intagna blir osams eller något sånt där. Men mellan intagna personal har vi aldrig haft våld på narkomanvårdsavdelning. Vad kärlek har vi haft? Men inte våld. Finns de som tycker att det är uppseendeväckande att det kan uppstå kärleksförhållanden. Men jag brukar säga då att jag föredrar kärlek framför våld. Änglar vi spitt och
jag har faktiskt träffat den. Vad krävdes för att du skulle få komma in här? Ja, det krävs att jag visar att jag vill någonting och lämnar urinprov på andra anstalter också. Österåker har ju inte så bra rykte på andra anstalter. Varför inte då? Därför att det här ses ju som... kallas för pissbunken då. Det här är ju... Många folk som går här har ju kanske inte skött sina papper riktigt rätt. Inte alla. Vi är en grupp här som har skött och så sett. Men det är många som har problem som inte kan gå på andra anstalter också. Och sen är det ju så här att de som har varit här... Hur menar du då? De har inte skött sina papper och... De kanske har pratat hos poliser och de har inte skött sig. Okay. Men här finns det ju inte en plats för att gå runt med domarkapp och döma andra. Va? Här får man ju liksom jobba med sig själv. Vad händer med rangordningen mellan de intagna i och med att de har skrivit under det här kontraktet? Jo, det innebär ju att de kan ju inte gå omkring och döma ut varann. Eller, vad ska jag säga, ha någon statusskala där det ena brottet är finare än det andra. För att här så gäller ju att domen, den får vi ta högre upp. Men här ska vi leva sida vid sida. Hur menar du då när du säger ta högre upp? Gud fader, han får stå för dömandet. Det är dömande som inte domstolen har gjort. Det är inte vi som ska göra det. De som inte orkar här och åker tillbaka till en traditionell kåk, de säger ju inte när man kommer tillbaka att jag orkar inte, utan då är det ju snacket vara en jävla skitkåk. För det låter ju bättre inför kamraterna då. Så därför har ju Österåket ganska dåligt rykte också. Och sen tror jag också att varje gubbe som bryter ett mönster är ju ett hot mot de andra. Lasse har en 26-årig son som det har gått bra för. De håller kontakt med varann genom brev och telefon. Kommer du att kunna mörda igen? Jag kan inte svara på det. Ja, om jag blir tillräckligt pressad och fel läge så skulle det kunna hända. Men vad jag däremot vet är att jag kommer aldrig att sätta mig i den situationen. Att det skulle kunna uppstå. Och hur kan du hindra det? Att inte hålla på med droger, att umgås med rätt sorts människor. Där inte det finns våld. Att inte umgås med människor som är trasiga på något sätt. Eller att ställa mig i den affärssituationen att det måste bli våld. Så det kommer jag undvika. Och vi kan tillägga att för första gången på 23 år så säger Lasse Lundgren att den här gången är det sista gången. Nästa gång han kommer ut ur fängelset så är det för gott. Men vet ni hur många mord som begås av främling på öppen gata varje år i vår värsta våldsstad Stockholm? Gissa. 1-2 per år. Och risken för en kvinna att bli dödad i Stockholm, den blev inte större på 80-talet än på 50-talet. Det här visar en färsk undersökning från Brottsförebyggande rådet. Den är ännu inte publicerad. Och där visade sig också att antalet dödsoffer bland barn, det har minskat stadigt sedan 50-talet. Risken för män däremot att dödas, den är mer än 3 gånger större nu. För det våld som ökar, det är sånt våld som inte brukar slås upp speciellt stort i massmedia. Dödsoffer bland män i missbrukarkretsar. Samtidigt har det skett en enorm attitydförändring bland oss svenskar vad gäller våld. Tänk bara på 1600-talet. Då var det ett folknöje att bevittna när människor avrättades eller när människor fick händerna avhuggna. Och för inte alls särskilt länge sedan så kunde det ryka tänder på lördagskvällarna vid dansbanan vid slagsmålen då, utan att det ledde till någon rättssak. Idag så kan det räcka med hot om våld för att vi ska väcka åtal. Men det finns en form av våld som verkligen har ökat dramatiskt. Där man, om man känner sig maktlös, kan få en tillfällig falsk känsla av makt och osårbarhet genom att någon annan är svagare. Och nu vill vi varna för några otäcka bilder, för vi talar om massmedievåldet. Ja, det föds ju en rädsla direkt, va? Då anfaller man ju för att man är rädd, va? Det finns ingen underhållning i våld överhuvudtaget. För det är ju så att bägge två är ju lika rädd. Och rädslan är ju i starten, innan ett bråk börjar. Sen pumpar ju adrenalinet och någonting annat tar över. Något djuriskt tar över. Och då är det ju för sent. D
De slagsmål och det våld som framställs på video och på film, det ger en helt fel intryck av vad människokroppen tål. Det är ju alldeles påtagligt vilka smockor hjältarna får och som de skakar av sig med en axelryckning. Eller de är i en bil som törner mot en mur, den välter, den fattar eld och James Bond kliver ut och går därifrån med käckt sviktande steg. Och det första han gör efteråt det är att lägra någon vacker brud. Det har inte bekommit honom alls denna olycka eller denna smäll som om han vore en dödlig person skulle ha gjort att han aldrig mer frågade efter bruder. Kari Ormstad har arbetat som rättsläkare i 15 år och sett alla tänkbara former av våld och död i sin verksamhet. Våld har alltid förekommit, säger hon. Läs bara Gamla testamentet. Det är formerna som har förändrats. Vi har fått mer utrustning till att jävlas med. En sak är att man sparkar eller trampar på sin fiende med en naken fot. En helt annan sak är att ha en järnskodd stövel att använda till samma ändamål. Så effekterna blir värre, fast gärningen är densamma. Likaså har vi ju fått vapen som vi kan bruka på distans. Ett knyttnävslagsmål kräver att man har hudkontakt med sin motståndare. Men har man ett automatvapen så kan man stå på 100 meters håll och göra slut på ett dussin människor i ett svep och utan att behöva möta deras blick och utan att behöva engagera sig eller ta någon risk för egen del. Så de aggressiva impulserna har fått större möjligheter att göra sig gällande. Man inser inte att man kan bli stående som mördare med de sparkar, de slag, de stötar man utdelar. Man hade ju tänkt att det bara skulle vara en varning, en demonstration, en påminnelse till motståndaren. Och plötsligt står man där som gärningsman till ett mord. Finns det någon skillnad mellan kvinnor och män när det gäller grovt våld? Kari Ormstad har gjort en undersökning av dödliga stick- och skärskador. Om det är mer än 7 stick eller skärskador, så är det inte en kvinna som har gjort det. Då är gärningsmännen eller förövarna undantagslöst män. Varför då? Ja, inte vet jag. Är det möjligt att kvinnor har större förutsättningar för att besinna sig? För det där riktigt hejdlösa våldet, där man inte slutar fast motståndaren är tyst och han ligger och han är stendöd. Det är bara karar som fortsätter då. Kvinnor gör inte det. Och de kanske oftare slutar efter första sticket, efter andra sticket. Men karar fortsätter. Självklart är de flesta män inte våldsamma. De våldsamma är undantagen. Friska män tar avstånd från allt som har med övergrepp att göra, vare sig det gäller barn eller kvinnor, eller andra män också för den delen. Det märkliga är att i massmedia så framställs det som om det är mest kvinnor som är offer. Det är fel. De flesta våldsoffer är män. Journalisten Maria-Pia Boetius har undersökt det här. Och hon har funnit att när det är kvinnor som är mordoffer, då lägger tidningen bort titlarna med offret och skriver Jessica, Helene eller Dusanka. Men om det är en man som är mordoffer, då är man inte lika intim. Då heter det skinhead, kronofogdarna eller taxichauffören. Men nu har en grupp män bestämt sig för att bryta det här mönstret och visa sin avsky. En av dem är Tommy Körberg. Varför har ni bildat ett manligt nätverk? Därför att vi tycker att våld inte är något mänskligt problem. Det är ett mansproblem. Hur menar du då? Ja, titta bara på våldsverkarna i Sverige. Det är 95% av de som begår brott, liksom, eller våldsbrott, va? Det är ju män. Det är män som begår krigshandlingar, det är män som fattar besluten. Det är män som begår övergreppen och som man och pappa framförallt tycker det känns förjävligt. Vad vill ni uppnå med det här nätverket då? Ja, minska våldet framförallt. Jag menar, kvinnor till exempel har alltid aktivt arbetat mot våld för fred, medan män har knappast, vad jag vet, i alla fall har gått ihop i grupp och sagt att vi vill ha slut på våldet och jobba för fred. Vad har ni åstadkommit hittills? Ja, formulerat det som många, eller ja, vågar nästan säga de flesta män känner innerst inne men inte vågar säga. Vilka är det som är med? Ja, ÖB Bengt Gustafsson. Alla partiledarna utom Carl Bildt. Och så har vi ärkebiskop Gunnar Wema. Hur ska man göra om man är man och vill bli medlem? Man kan vända sig till Rädda Barnen och då ringer man dit 08 och sen är det 698 9000. 08 698 9000.
85% kvinnor, 95% män. Ja, så här är alltså könsfördelningen när det gäller de som begår grova våldsbrott. Lennart Lindgren, du är generalsekreterare på Rädda Barnen. Hur föddes den här idén med det manliga nätverket? Det kom mycket spontant under ett styrelsemöte i Rädda Barnen i vintras, då vi fick en skakande skildring från några av mina medarbetare som hade just återkommit ifrån forna Jugoslavien. Och det blev liksom droppen för oss män i styrelsen, och vi sa att nej, nu får det vara nog. Som Tommy Körberg sa här, så har ju kvinnor i alla tider protesterat mot våldet och för freden. Vi kände att nu är det också männens ansvar att ta ställning. Och hur formulerade ni uppropet? Vi formulerade som nej till våldet, nej till övergreppen, ja till ett fredens Europa. Ni har gått ut internationellt också. Ja, det har vi gjort och fått mycket positivt gensvar ifrån de nordiska länderna, ifrån Tyskland, Holland, Grekland, Italien, Kanada, Australien, Nya Zeeland. Så det här känns riktigt bra. Det låter lovande. Ja. Sverige var ju det första landet i världen faktiskt med att avskaffa barnaga. Vilka länder är det som har följt efter där? Ja, de nordiska länderna. Finland, Danmark, Norge och Österrike. Tyskland är nu också på gång. De har ett lagförslag som snart ska behandlas i sitt parlament. Tror du att vi kan bli föregångare här också? Ja visst, varför inte? Vill man så kan man åstadkomma det mesta här i världen. Men det är många män nu som använder sin kraft för att nå ut med budskap om icke-våld. En av dem är Marshall Rosenberg. Han arbetar både öst och väst. Bara i år besöker han 20 länder med sitt budskap. Han har arbetat mycket i fängelser och i olika oroshärdar, till exempel i Palestina. Och Marshall Rosenberg har uppfunnit ett nytt språk. Han använder sig av symboler för att komma bakom intellektet. Du har arbetat med honom, Lennart. Berätta. Det handlar om att vi ska lära oss att prata giraffspråket. Vad är det för något? Giraff är en bra symbol. Den går där och spatserar i savannen. Den är lång och ståtlig. Den har bland landäggdjurens största hjärta för att pumpa upp blod hela vägen till hjärnan. Mm. Den har överblick. Den hotar ingen. Och de flesta ser upp till den. Empati, alltså vår förmåga att visa medkänsla, pratade Marta om. Mm. Och det är en del av sanningen. Vi ska träna oss att visa medkänsla. Vi ska lyssna färdigt först innan vi själv gör oss förstådda. En annan är att vi inte ska döma människor. Om jag säger till min tonårsdotter, hör du Annika, du är hopplös och slarvig och nonchalant. Jag vet inte vad jag ska göra med dig. Då har jag nästan säkert fått en konflikt oss emellan. Mm. Men om jag istället håller mig till vad jag ser och känner och säger, hör du Annika, när jag kommer hem från jobbet och ser att du har lagt kläderna på golvet i köket, blir jag hemskt irriterad och ledsen. Jag skulle önska att du hängde in dem i garderoben. Då har jag hållit mig till fakta och vi kan fortsätta vara vänner resten av kvällen. Mm, det var giraffspråket det. Men enligt Marshall Rosenberg så har både myndigheter och andra auktoriteter ägnat många, många år att tubba oss till ett helt annat beteende. The language of violence that many of us have been taught, I call it wolf language. And this language gets us disconnected from our nature. And instead of staying connected to how we are and what could make life even better, wolf language gets us up in our head analyzing who's right, who's wrong. You know, the American psychiatrist Gerald Jampolsky says that we have a very important decision to make each moment as human beings. Do we want to be right or do we want to be happy? Wolf-speaking people choose to be right. And people who are trained to think in terms of who is what, this is where prejudice leads, it comes in and leads to violence. Could you give some more examples of how it sounds when a wolf speaks? Yes, a very good example of how a wolf speaks. I was in a refugee camp working within a mosque with several Muslims, and one of the refugees was in a lot of pain in relation to my country, the United States. A lot of pain. But he didn't know the language of giraffe. He didn't know how to express his pain. So when he heard that I was an American, he screamed at me at the top of his lungs, "Murderer!" Now see, that's what wolf sounds like. You tell people what's wrong with them. Fortunately, that day I had my giraffe ears on. Now, if you have giraffe ears, no matter what language the other person is speaking, you look into that person's heart. You see what that person is feeling, what that person is needing. So though he called me a murderer,
What I said is, are you furious? Because you'd like my country to use its resources differently. About an hour later, this gentleman invited me to a Ramadan dinner at his house, you see. This is the power of the language of giraffe. No matter what language the other person speaks, you learn to hear the human being behind the language. What is needed then to become a giraffe? What you need to do is develop a consciousness in which you remain conscious at all moments of what you're feeling and needing, and what the people around you are feeling and needing, and then a consciousness of judgments that you recognize that every time you are judging or criticizing or analyzing others, you are disconnected from your feelings and needs. And when you're in that state of analyzing and criticizing others, you are not likely to get what you need, and you're likely to provoke resistance and even violence. And how does a giraffe speak? A giraffe speaks by saying, I feel hurt, scared, if you're in pain, or pleased, I feel touched, moved. So you speak your feelings, and then you relate your feelings to your needs. You say, I'm feeling hurt because I would have liked for you to have been on time. And what does the wolf say? The wolf blames others for its feelings. So here would be a wolf parent speaking to a child. It hurts mommy when you don't clean up your room. You see, here the feelings are expressed, but they're expressed as though I'm a victim of your behavior. Or here's other how wolves express feelings. You make me angry when you do that. Now that's a dangerous wolf, one who thinks that its anger comes from other people. Because when we think other people cause our anger, we're much more likely to be violent and punitive toward others. So a giraffe says, yes, I'm angry, but I'm angry because of how I am taking things. And the giraffe is conscious of that. It's not what you were doing that makes me angry. It's how I'm taking things. And the giraffe also is aware that it's important to look to the needs that are at the bottom of all judgments and to open up your mouth when you get to the needs, so that you are talking about your needs rather than what's wrong with the other person. And what happens when two wolves meet? Well, you know that by looking in the newspapers on any day. You can see all over the world what happens when two wolves meet. They say, you're wrong, and the other one says, no, you're wrong. And then they have to prove that they are right by punishing the other. What does it cost a wolf to stop behaving like a wolf? Well, actually, it costs much more to continue behaving that way than it costs to get back to giraffe. See, giraffe is really, I think, our natural language. I think that we were all speaking giraffes at birth. You don't see a child wakes up, an infant, wake up in the middle of the night and scream at the mother, how could you be so insensitive as to not feed me? No, the infant speaks perfect giraffe. It speaks a language that calls attention to its pain, that makes its needs known. It doesn't criticize and analyze the parents. But then as we get older, we learn this language of wolf. So it doesn't cost anything to get back to giraffe. It takes some time, certainly, and it takes some energy, like learning a second language, even though I think it's really getting back to our first language. But there's that kind of energy that it takes. But wolf is a language that makes for such misery in our lives that it's really a liberation to start recognizing when we are speaking wolf and to see that there's another choice. Och Marshall Rosenberg utbildar handledare över hela världen för att få kunskapen om varg och giraff att sprida sig. Bara i Sverige har han utbildat över 20 personer. Vivian Röstner är en av dem. Berätta, är du varg eller giraff? Jag är naturligtvis både varg och giraff, för det är vi allihopa. Men skillnaden för mig är att jag numera vet när jag är varg och när jag är giraff. För att giraffen är ju, giraffspråket är det enda möjliga redskapet om man vill ha bestående relationer. Jaha. Jag vet att en av de saker som Marshall Rosenberg har varit mest fascinerad över är att nästan oavsett hur hatisk eller hur skadad en människa är, så tar det bara några dagar innan han får kontakt med det här mänskliga med hjälp av det här språket.
Vi har bett det här härskapet att försöka lösa en konflikt med hjälp av det här språket. Och till hjälp för det har de fått en scen med någonting som verkade alldeles utomjordiskt nästan. Väldigt avlägset för oss svenskar för 35 år sedan. Men som idag har blivit verklighet, nämligen gängvåld. Idag finns det små mini-Bosnien både i Trollhättan och i Södertälje där musikteatergruppen Oktober spelar West Side Story. Just what are we? Sir! Just what are we? Sir! Feeling good tonight, boys? Yes, we sure do. Think the time is right, boys? Yes, we sure do. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Spaggy, spaggy, spaggy. Out, out, out. Spaggy. Shit. Spaggy. Shit. Spaggy, spaggy, spaggy. Shit, shit, shit. Ja, men fy fan då, jävla. Det är blodigt på hela jävla öra. En såra. En jävla spaggy. Vem vet hur många är i ett gäng i natt? Som drabbar hem till egen säng i natt. Det tjatar så förbannat. Rent fel, men blir det något annat? Är det deras fel i natt? Du ska gå bort här i natt. Att få ett kort i källare vid en betong. Gubben! Hej! Är du skräng? Tjejen, är det du va? Sist i synet. Bernardo, jag vill inte. Säkert. Fattar inte riktigt, Bernardo. Är du så jävla fin? Du vill ju inte fatta! Vad säger du, din jävla fitta? Ja, men ta honom då, Tore! Gå igenom där! Vad är du för jävla fel? Gå nu! Vad gör det, Bernardo? Du är vad du har, kärle, va? Tore, du bara där och... Kom igen, din jävla fel och polarna! Ja! Kom! Kom här! Ja, i det här läget är det dessvärre för sent att ingripa med giraffen. För här är det så hotfullt, så här gäller det att skydda sig i första hand. När hotet, det akuta hotet är över, då skulle giraffen kunna ingripa för att medla mellan parterna. Men man hade ju önskat sig att giraffen hade fått komma in för länge sedan, medan de fortfarande kunde prata med varandra och kanske höra varandras känslor och behov. För vad det här handlar om, det är att de är programmerade sedan lång tid tillbaka att känna hat för varandra genom att sätta etiketter och värderingar på varandra. Ett tänkt samtal skulle kunna bli så här, om vi nu utgår från att giraffen är medlaren och ska hjälpa till att översätta aggressionen till behoven och känslorna. Här har vi Kalle, vargen Kalle, och här har vi vargen Pelle. Kalle, vad är det Pelle gör som stör dig? Han är en jävla parasit. Kalle, när du säger så hör jag vad du tycker att han är, men inte riktigt vad han gör. Kan du säga vad han gör? Han kommer hit och snor alla jobb för oss. Jävla tjuv! Så du är otrygg och känner dig orolig, för du skulle gärna vilja vara säker på att ha ett jobb själv. Ja, det är klart. Och dessutom får de alla bidrag. Det är jävligt orättvist. Så du är irriterad, för du skulle vilja kunna köpa saker som de kan köpa, fast som du kanske inte har råd med. Ja, det är klart. Jävla tjuvsamhälle! Så du är lite förvirrad, för du skulle vilja ha ett samhälle där man först får känna in det innan man får någonting. Och då hoppar vi över till Pelle och hör om Pelle har uppfattat det här. Pelle, vad hör du Kalle säga? Han säger att vi kommer hit och snor jobben. Det är ett jävla skitsnack. Nej, nej, nej. Pelle, det var inte vad jag hörde. Jag hörde honom säga att han var otrygg och orolig och ville vara säker på att han hade sitt jobb kvar. Kan du inte höra det? Okej då. Kan du nu tala om för mig vad Kalle gör som stör dig? Han är en jävla gangster! Och så vidare. Så där får alltså giraffen hålla på och översätta aggressionen till behov och omprogrammera långsamt dessa parter. Tack Vivian. Ja, det där väcker ju hopp. Men tror du ärligt talat, Lennart, att människan kan skapa fred på jorden och sluta kriga? Ja, det beror ju på vilka regelsystem eller normsystem som äger rum i samhället. Mm. Om alla tycker att vi måste kriga mot danskarna, eller att vi måste ha en Berlinmur, eller att vi måste bränna kvinnor som häxor, då gör vi det. Mm. Men regelsystem är ju en tankeverksamhet. Det är vad vi tänker, och våra tankar går att ändra. Så att om tillräckligt många människor säger att nu får det vara slut med det här, och så ändrar de regelsystemet, då kan vi få ett slut på det. Vad skulle du själv föreslå att man gjorde då för att minska våldet omkring sig? Ja, jag ska ge ett mycket enkelt och radikalt recept som dock kräver lite mod.
Gå ut och köp lite pepparkakor, en flaska glögg och lite kvibillig grädd ädelost. Och så repa mod till er och gå och bjud in er granne som invandrare eller en arbetskamrat som invandrare. Och så dricker man glöggen och så sprider man lite ost på pepparkakorna och äter och njuter. Gudomligt gott. Och dessutom kan man prata om mat, för det är en gemensam nämnare för alla raser. Ja, Per-Arne, har du något förslag? Ja, föds vi onda är ju programmets huvudfråga. Och jag vill gärna gå till klassiken då, Bibeln förstås. Mm. Där det sägs att när vi blir till som människor så är vi nästan som ett gudaväsen. Så vi föds alltså inte onda. Snarare som en kopia av det godaste, det gudliga. Mm. Men svårigheten tror jag är att se. Vi kan inte se. Grumlig blick kanske. Kanske det. Ja, Ylva, har du något förslag? Jag är helt inne på Lennarts tankar här att man ska börja med sig själv och skapa fred i sitt eget universum och lösa alla dammiga konflikter i familjen och på jobbet. För det finns så mycket psykiskt våld som vi utsätter varandra för. En person som verkligen gör en stor insats för att stoppa våldet bara genom att vara den hon är, det är Mim, pensionären som verkar på Österåkers fängelse sedan många, många år. Och när Mim talar, då lyssnar internerna. Sen kan du titta på bullarna om de är jästugnen också. Är det ju värmugnen eller? Längst ner? Ja. Då behöver en stund till, va? Ja, det tror jag också. Alla vet vem Mim är, va? Hon som är med köket. Och... hon bryr sig om oss. Hon står på våran sida. Det är hennes grabbar. Det är bara så. Det hon säger, det är liksom lag. Man gör det. Man skurar golv och man går och diskar. Då. Ja. Det är ingen som ifrågasätter det. Allting annat kan man ifrågasätta, men inte när Mim säger till. Hon är så underbar. Hon, förra julen så var hon hit på sin fritid och stöpte ljus med gubbarna. Så satt ett gäng busar och stöpte ljus. Det var också ganska fint. Ja, helt otroligt. Och sånt skulle aldrig ske på en annan kåk överhuvudtaget. Ingen skulle komma på den tanken att göra det. Fast det är kanske ett bra sätt att umgås. Nästa gång ska vi tala om barndomen, hur vi bär föräldrarna med oss i ryggsäcken, vare sig vi vill eller ej. Och att det var ju när vi var små och svaga och beroende som man kunde göra oss illa. Och det kan bli så att man bestämmer sig för att aldrig mer bli sårbar. Hellre då dålig än bräcklig. Men vi ska också tala om de medel som vi alla har, alldeles naturligt och alldeles gratis, för att lätta på bördan. Vi ses på torsdag kväll. Tack för oss.